Nu är vi framförallt intresserade av ditt ansvar för hur utvecklingen ser ut och hur den har sett ut de senaste 8 åren. Sverige har ju blivit ett land som ligger i topp i Europa vad gäller gängmord och gängvåld. Varför ser det ut så? Ja, det är ju någonting som forskarna har lite svårt att förklara, varför just det är så mycket fler skjutningar i Sverige. Och det är viktigt att de naturligtvis kan studera det och fortsätta forska på det. Hallå där! Jag inledde med Magdalena Anderssons floskler i SVT. Som med all rätta får kritik bland annat från Fredrik Kärrholm, Moderaterna. Men han har ju även arbetat som polis. Och det är många poliser som är upprörda just för att politikerna, som jag och flera har tjatat om, ser verkligheten medan politikerna förnekar verkligheten. Och samma människor som har ställt till den kommer naturligtvis inte att vilja lösa det. Och den oviljan framträder ju oerhört tydligt hos Magdalena Andersson. Det var en del frågor när jag pratade om skjutningar senast. Det är därför jag gör en liten video nu. För sen kommer jag fullt upp fredag, lördag, söndag här. Så jag tänkte lägga ut det här redan idag, dagen efter den förra. Jag brukar inte vara så tät annars. Men jag gör en... Det här med knivvåld. Knivvåldet har ju... Tidigare rapporterats fram till 2017 dödade fler än skjutningar. Då. Och man har just rapporterat löpande sedan de stora folkvandringarna om kraftökning av skott och knivskador. Och det här är någonting som Magdalena Andersson naturligtvis har medverkat till. Och man pratar om att det är en förödande utveckling. Rekordmånga kan, sa man 2020, kan falla offer för dödligt knivvåld i år, sa man då 2020. Det var under den här pandemiåret där. Ja, och sen så just att det har ökat år efter år efter år. Och man var ju ute på att det var 7:e året i rad. Och sen att det är fler vårdas för skott och knivskador. Och det är ju... Ja, det har ju varit så att när man kanske pratar öppet, vilket man har gjort väldigt mycket från polisens håll om klaner, gängkriminalitet, vilka som består av dem, eller ja, vilka som ingår i de här gängen som bara ökar och ökar, för det är oerhört lönsamt förstås, va? Jag menar, det är narkotikaaffärer och allt annat. Det ingår ju liksom i BNP nu med det här med knarket. Men man tar ju inget ansvar. Och jag bara tänker liksom Annie Lööf som är högst medskyldig med sin gymnasielagets pådrivning till den här utvecklingen. För jag vet ju, polisen är väldigt tydlig vilka som har moduskniv. Förr hette det ju finnar och knivar, men det är ju inte riktigt så längre. Och när vi tittar på de här människorna som liksom styr just nu, så är det ju det här att man blir otroligt arg idag. Jag menar, politikfakta liksom går det här. När man liksom inte klarar av och kan skylla ifrån sig. Och sen så hävdar man då att forskare, och de forskare man tar in är ju så här Jerzy Sarnecki och andra som går i det här PK-tåget och lägger de här våta filtarna på, och sen ska de sitta och floskla. Jag menar, kan vi ha sådana ledare? Och jag tycker det är beklämmande, och just den här zombiebilden på väljarna är ju ganska tydlig, för man måste vara riktigt, riktigt för att inte se det här. Vi vaknar upp till nya skjutningar varje dag nu. Och det är ju som jag sa i gårdagens video, så är det ju få som fälls. Nu grep man ju någon här i Helsingborg för skjutningen i morse då, men han kanske ut och springer igen för han lyckas hålla tyst och sådär. Och sen är det den här propagandan som jag pratade om igår, just att Facebook och andra får elrabatter för att hålla till här. Varför just i Sverige? Jo, vi har extrem censur här. Och det är just vi alla som håller på här märker ju att det är wow, bara jagas på nu. Och som jag var inne på igår, så är det ju det att
Expo hörde faktiskt av sig igår till mig. Så här, de hade ringt och lämnat meddelande, en jättetrevlig telefon. För de ville intervjua mig hur min kandidatur här till valet kan påverkas av att jag står inför ett åtal. Och jag ringde naturligtvis inte upp. Det är som att kasta pärlor för svin. Det är liksom, de har ju bara en agenda. Men jag insåg ju då att de kommer lägga ut någonting, och det gjorde de ju igår. Och ja, bara för att repetera, jag har varit ute med det här mycket. Jag gjorde ju intervjuer med Åsa Westerberg som blev fälld av nätalsgranskan. Och bara för att ja, hon repeterade vad som sades i hovrätten och så, och jag publicerade, så är jag också nu åtalad för ja, förtal, eller grovt förtal försöker de ta det till. Min advokat skrattar åt det här, han säger det här är så snurrigt så det finns inte, för det finns ingenting att ta på. Alltså det är så, ja, jag ser faktiskt fram emot det här i februari, för att det är rent patetiskt. Och samtidigt så har man ju då, ja, Annie Lööf igen då, tidigare centerpartisten, ja, han Mikael Juxel, är ute nu väldigt mycket med islamistpropaganda. Ja, men det är väl, vi ska förbjuda homosexuella, och det ska vara så och det ska vara så. Och det är ju bara det här man har bäddat för. Har man bjudit in det här, och som Åkesson brukar säga, tar man hit Mellanöstern så får man Mellanöstern. Och sen så har vi då de här kostnaderna som ökar hela tiden. Och jag menar, vi har ju tolkhjälpen då, och jag menar, det har ju stegrat sedan 2014 till miljardbelopp. Och det är ju totalt. Och det finns ju då naturligtvis grupper som kulturellt inte kan läsa. Även, inte ens på sitt eget språk. Och jag kan tycka det är rätt ballt så här att vissa kulturer haft mer att man har haft en berättartradition till varandra än att skriva ner. Men samtidigt blir det ett problem när man kommer till ett land där man liksom måste kunna skriva, prata, översätta och så vidare. Och sen så ställer man ju inga krav. Och det är det här som blir ett enormt krav då, när till exempel en sexbarnsfamilj inte fick till tolk för att söka bidrag. Ja, då blir det ju någonstans att förvaltningen kritiseras. För det finns ju de som säger nej. Och det är där vi landar hela tiden, att samma gapande människor som skriker om alla människors lika rättigheter och lika värden och jag vet inte allt. Det handlar inte om att vi har det så. Vi som betalar, jag menar, känner du att du har en massa rättigheter? Du som betalar, arbetar och tillför, inte ett dugg, va? Men människor som kommer hit och som lever på bidrag och kanske går in i kriminalitet, så har vi ju sett väldigt tydligt att det öses pengar över dem. Och det är ju våra pengar. Och på tal om folkomröstning jag pratade om igår, vi har ju inte haft någon folkomröstning just om det här med att, ja, vart ska våra skattepengar gå? Utan det bara rycks. Och samtidigt ser vi då att pensionerna sjunker och vi har fler och fler fattigpensionärer, för att man bara öser pengar in i svarta hål och ställer inga krav på folk. Och jag som jobbar med coachning och allt annat, för mig är det självklart liksom. Jag kan inte lyfta folk genom att krympa mig själv eller inte ställa krav på dem. Vi kör ramar och kramar, tydliga ramar. Och sen ska man ju vara villig själv naturligtvis. Är man inte villig att utvecklas, så ska man inte bli belönad för det. Men i Sverige kan du till och med vara tokkriminell och bli belönad för det. Så att det är ett väldigt, väldigt sjukt tillstånd. Och det är det vi måste friskna till i. Och det enda sättet är ju att folket här vaknar till. Och en parallell är ju det, jag hörde bara om en diskussion om Ryssland, att ja, hur mycket stor del av ryska folket gillar Putin och så här, men det vågar man inte säga. Och sen står ju den här Bert Sundström och säger, ja, men det handlar om är att folket kommer att vakna och visa sitt missnöje. När de gör det så finns det möjlighet till politisk förändring. Jaha, pratar de om Sverige? För att jag menar, man kan säga så om Ryssland, men här i Sverige är det precis samma ekvation. Återigen, tack ni alla som bidrar, prenumererar och delar. Vi måste få ut sunt förnuft. Det är ju liksom val snart och
det behöver ske lite mirakler. Så vi får ställa oss alla och be till högre makter. Det behöver vi just nu för att sätta den här energin i rörelsen och mer ljus på det som är galet. Ha det gott. Tack för att du har tittat. Trevlig helg på dig. Hej.